Jag insåg när jag satt och redigerade den här videon precis att jag har faktiskt inte berättat att jag har en plats i The Open-kvalet och att det är på County Louth på Irland som ser ut så här. Nu vet ni att jag kommer spela British Open-kvalet den 20 juni på County Louth på Irland, och då får vi också mycket mer kontext till resten av videon. Kör hårt! Välkommen till shoppen här på Sand, hörni. Jag håller på att förbereda mig för resan till Irland. Det är bara typ 48 timmar kvar till vi flyger. Så här är klubborna, resfodral, allt vad nu är. Vilka stickor ska jag ha med mig? Hur ska uppsättningen se ut? Det är det jag ska ta reda på idag innan jag börjar packa ihop allting. För det är några klubbar i bergen jag funderar över vilka som ska ta plats. Så min tanke är att jag ska ut på ranchen nu. Jag tar med trackman, jag mäter lite. För det är några klubbar som sagt vi behöver fundera över. Så vi ses där ute. Okej. Bag med klubbor. Jag har några klubbar jag vill testa och jämföra egentligen vilken som fungerar bäst, eftersom vi kommer spela lite annorlunda golf än vad jag gör här på hemmaplan, och därför behöver jag helt enkelt hitta vilken klubba som presterar bäst efter det jag är ute efter. Det handlar framförallt om glappet mellan fairway 3, fairway 4 till järn 5, och sen handlar det lite om wedgarna. Jag ska dra igång lite uppvärmning bara och sen mäter vi. Så jag håller på att göra mig ordning för kvalet. Sen är det 3 månader ungefär tills vi spelar. Nej, förlåt, det är 2 månader kvar tills vi sen spelar på Challenge Touren nere på Allerum. Så just nu håller jag på att hitta, som sagt, vilka glapp ska vi fylla med vilka klubbor. Och här har vi en del som handlar egentligen om vilken typ av bana vi ska spela. Och jag har ju en träsjua. Träsjuan står här. Jag tror att träsjuan idag är, för den typen av golf vi kommer spela på Irland, så är inte det här ett klubba. Träsjuan skickar bollen väldigt, väldigt högt. Som vi vet, precis som planerat, jättepålitlig, men i mycket vind, kanske inte rätt klubba. Så vad jag har är ju min egen järn 4. Och jag har en utility järn på 24 grader. Vilket jag hoppas på ska kunna ge mig lite mer längd än järn 4. Men vi ska se lite grann om de krockar eller inte, och i så fall vilken som levererar bäst. Det är min plan nummer 1. Och jag tittar framförallt på vilken typ av hastighet jag får ut i bollen. Om jag kan slå den någorlunda väl också, såklart. Det där är 2 riktigt dåliga slag, men jag får en god effekt. Så igen, för jag kanske sitter väldigt, väldigt säkert. Och det är 3. Jag är till lite tringad med grafitskaft som jag tycker är bra om. Och frågan är egentligen om den här kommer landa väldigt, väldigt nära järnfyran i både hastighet i bollen och hur bollen beter sig, så att det är inte lönt att ha båda två. Eller om det är så att det är tillräckligt stor skillnad så att det är båda två som gäller. Det är nog mer den frågan. Den där är ju det bättre farting. Så det visar sig alltså att jag har plats för båda. Den här utility-järnet ger mig lite mer än vad järnfyran gör. Och har jag platsen, ärligt talat, kommer jag använda den. För beslutet är nämligen fattat. Det blir ingen chipper med till Irland. Jag har inte tränat nog mycket på den för att känna mig riktigt bekväm med längden. Och då får jag se att risken som finns när jag använder den här ute på banan, att den går lite överallt. Och det är inte riktigt vad jag behöver just nu. Så chippen stannar hemma. 24 gör det. Utility gör mer nytta den här gången. Jag ska fortsätta träna med chippen däremot. Dock har vi också en del till. Och det är andra änden. För det här var den långa änden. Sen har vi wedgarna. Jag har anpassat det. Istället för att köra 56-60 så kommer jag spela 54-58 för att hitta glappen lite bättre. Men jag har ett annat skaft. Här spelar jag ju Project X 6,5 i wedgarna. Det jag har i alla andra klubbor. Och då blir frågan, är det här rätt känsla eller inte? Så innan vi gör någonting mer idag ska jag slå 5 bollar med varje ny wedge och se om känslan finns där eller om det är något jag behöver träna på. Jag var tvungen att fundera över, är nya fräscha skåror något jag vill sätta i spel nu för att lära mig? För på sätt och vis är det ju ganska gött att ha det lite halvt utnötta när jag ändå spelar greener som bollen inte kommer byta på i vilket fall, eftersom det kanske kan hjälpa mig. Det här är inte tråkigt. Det är inte tråkigt med nya skåror. Okej, den ska med. De ska med. Det är en icke-fråga detta. Den här kombon var faktiskt mycket bättre. Där då.
Åh, vad sköna de är. 60 grader, nej vad säger jag, 58 grader, lite mer touchy-feeling lägen. Succé, eller skit. Skit är kanske hårt, men... Åh, även med duffen går den här fint. Men sådär kan du inte göra. Vi drar hem, packar lite grann, visar på vad vi har med oss där. This is it, nu kör vi! Det ska bli så jäkla kul. Och... så här har vi bagen. Det är det här som hänger med till Skottland. Jag ska inte kasta mig, jag ska till Irland, Max. Någon gång kanske du ska veta var du tar väg. I alla fall, driver, Fairwood 4, utility 24 graders, järnklubba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, P, A-wedge i Apex Pro och en 58-10-gradig Jaws Full Toe och en 54 är det 58 grader 10 bounce och en 54 grader 12 bounce full toe båda två. Kittad och klar. Jag har min Tour S-lined putter också. Jag har några andra jag har tänkt att prova, men ärligt talat den här gör jobbet alldeles för bra. Så den är väldigt väldigt säker där i. Och hörni. Ja, det som ska göras nu är att packas. Det är som sagt 40, nu är det mindre 40, 36 timmar kanske tills vi drar. Jag ska fylla på den här med jackor. Jag måste ju i och för sig när vi spelar på Irland måste vi lära räkna med alla väder. Så det är jackor, regnställ, hela kittet ifall att. Förhoppningsvis inte, men ifall att. Och på den vägen är det. Jag har en bag med namnet på. Det är en tourbag och jag har en caddy som följer med mig. Stefan kommer hänga med och filma allt det här och det känns som att då måste jag göra hela vägen genom att faktiskt ha en tourbag. Stefan, när du ser det här, jag ber om ursäkt, men så måste vi göra för att det är coolt och ingenting annat. Så vi ska spela torsdag, fredag, lördag, söndag inspel, måndag kval och vi åker hem igen tisdag morgon. Och givetvis får jag frågan, är du nervös? Vilket verkar vara det enda människor undrar. Jag är förvånansvärt onervös, skulle jag säga, faktiskt. Alltså, jag är förvånansvärt lugn i det jag ska göra för att resan är mer målet än resultatet det här året. Som sagt, jag ska kvala till The Open i år, jag ska kvala till The Open 2023 och egentligen kommer årets upplaga vara mer en lärogrej och om det vill se väl, då vill det se väl och vill det se inte väl, då vill det se inte väl. Inte blir det så. Och därefter har jag också satt mina förväntningar och sagt att förväntningarna inte är egentligen så mycket på resultatet mer än på upplevelsen, utan den förväntning jag har satt för mig är att ha så kul som bara möjligt den här perioden eller de här dagarna vi är borta. Dela med mig så mycket jag kan för er och bara uppleva så mycket som det bara går. Det är mitt mål, det är den processen jag har och spelet får vara vad det nu blir. Så ärligt talat, jag är inte så nervös just nu, men ett par dagar kvar till det blir, det är väl 6 dagar till det, måndag igen. Eller 6 dagar till måndag och när jag står där på första tid kanske det ser lite annorlunda ut. Men just nu väldigt väldigt lugn när jag gör för att min process är mer målet än själva målet i sig. Den här gången, om ett år, hoppas jag kunna ha ett helt annan typ av målbild och kunna jobba mot det här under ett års tid. Och det blir steg 2. Så det är givetvis det här i sin tur steget mot Challenge-touren. Och där har jag ett mer långsiktigt mål. Jag har 2 månader kvar när jag kommer hem. Och jag ser det som en värdemätare på något sätt ändå. Alltså min runda framförallt på måndag under träningssammanhang. Hur är den? Hur står sig den mot det jag ville vara om 2 månader när jag går ut på Indoor Golf Group Challenge i Ballerum? Och det får vi se helt enkelt. Men så länge är processen målet och känslan av spelet, jag spelade senast i lördags och jag kommer att spela en hel del golf innan det är dags att spela, är att förvånansvärt bra. Men det känns ju bra. Så spelet känns ändå bra, men det betyder inte att det kommer funka. Vi får se. Ni vet ju hur sporten är. Men jag har gjort mitt absolut bästa för att ta mig hit. Jag är på plats, jag ska göra mitt absolut bästa, det lovar jag er. Men samtidigt så är inte resultatet mitt huvudmål. Och det kan vara en viktig del det också. Så vi får se hörni. Men som sagt, bussen går om drygt 24 timmar. Buss upp till Arlanda, flyger torsdag morgon ifrån Arlanda. Irland, massor av golf. Och du kan följa med på resan på YouTube, på sociala medier. engelskagolf.se, överallt. Jag lovar er att dela med mig av så mycket bara kan. Jag är Stefan och Emil som ska konka runt på den här. Och han ska också hjälpa mig att dela med mig så mycket som möjligt av allt det här. Hörni, stort tack för att ni har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.